Jag visste att de skulle komma, jag har pratat med er om det här förut. Vet du vad det fastighet är? 80. 80, stämmer. Vet du hur du körde? Strax över 100 kanske. God dagens mina vänner, fan vad kul att se er igen, jag hoppas det är bra med er alla. Ny video, vad fan ska vi hitta på? Det är vår, det är värme, det går att göra hur mycket som helst. Så att vi ska hitta på massa skit. Jag kommer inte säga någonting, för att jag tycker det är lite roligare när vi bara åker runt. Och så vet ni inte vad som händer liksom. Men vi ska göra mycket roliga grejer den här veckan. Och vi ska hoppa in i bilen här, ska jag berätta lite en grej som hände igår. Jag borde skämmas över det, men jag gör inte det riktigt. Så att, men det var jävligt kul. Vi hoppar in i bilen, ska jag berätta för er. Det hände en sju helvetes jävla grej här om dagen. Jag och Ilona hade varit i Stockholm över dagen bara på lite... skitsamma, vi var där på lite grejer. Och vi satt och åkte liksom. Och jag har pratat med er flera gånger om, vet jag, att många är säkert likadana som mig. Man ska åka långt, tanklampan börjar lysa och man tänker att ja, men jag tar mig lite till, lite till, lite till. Helt i onödan, för egentligen är det bara att åka in, för att någon gång måste ändå åka in. Så det finns ingen jävla vits att på att skjuta på det. Men sån är jag, sån är säkert många av ni också. Man skjuter ju på det mer och mer. Jag har ju tänkt för den här gången, jag har sagt det i någon video också, vet jag, att någon gång kommer man ju stå där på motorvägen och bilen liksom dör. Och igår skedde det. Och det skedde med full pott, om man säger så. Alltså, vi var på vägen från Stockholm, så innan Jönköping typ där, vad heter det? Ja, men där de säljer polkagris och Gränna heter det så, i alla fall. Jag hade sett att bilen, långt innan det hade jag sett att bilen var liksom i reservläge. Och det löste orange och skit. Och jag tänkte bara, men jag tar nästa mack. Sen ringde det väl ett samtal eller någonting och jag började prata. Sen satt jag och funderade på det. Sen skulle jag åka om en lastbil, kom ihåg. Det här är på E4 när det var där. Ja, jag tror det är E4, skitsamma. På motorvägen i alla fall, på väg in mot Jönköping. Så känner jag bara... bilen bara tvärdör. Jag bara, det slog mig ju direkt bara. Ja, jag har inte tankat. Ja, den dog ju, men det sjuka är så här, både jag och Ilona är sån här, du vet, det var en vanlig vardag och det hände inte så mycket. Jag älskar ju när det händer någonting i vardagen som bara spajsar till det lite grann. Så att ja, men man satt bara där och åkte långt som helvetet och så bara händer någonting som är lite annorlunda, vilket det älskar jag. Och så biljäveln dog. Vi parkerade där, ställde ut triangel och hit och dit. Sen var det bara gå till närmsta mack. Och vi gick väl kanske 2 kilometer. Sen kom jag vid en avfart där, då går jag i låna så här. Så kommer en brandbil. Han stod där och väntade på. Så kom han ur där och sa, ja, är det redan bil som står där uppe på motorvägen? Och vi bara, ja, jag har fått dieseltorsk då. Han bara, okej. Okay. Och sen så skjutsade han mig till... eller han började rapportera ut det där massa grejer. För att jag fattade ingenting. Bara, har de åkt hit massa brandmän för att jag har fått... dieseltorsk liksom. Men det stod faktiskt några hundra meter innan mig stod det en tjej med en jävla triangel så här och vinka liksom. Hon fattade inte att man stod. Vi körde förbi och stod och med triangel var så här och hon för huvudet. Och sen på andra sidan stod det också en bil. Alla hade otur den där dagen. Men sen skjutsade mig till en max och fick jag en dunk och så tankade och så där. Men jag ska bara ge lite kontext här, så ni, jag ska klippa in hela klippen jag har på telefonen. Men bara så att ni vet vad det är ni ser, vad det är som sker. Så att han skjutsade mig till den här macken. En annan brandbil hämtade Ilona för att han ville inte köra en för mycket i den här caddyn som vi åkte i. Men fick min dunk, så började vi åka tillbaka där på motorvägen. Och så ser jag bara 2 jävla stora brandbilar som TMA-skydd. Alltså så här, de fäller upp så här olyckaskyltar och det blinkar överallt. 2 sådana stod och blockerade trafiken så de fick åka kors, alltså i zigzag emellan dem. Och så stod det en brandbil framför, nej det var vi som, så stod det en bärgningsbil där, 2 brandbilar och så typ 6-7 brandmän. Och jag bara tänkte bara, vad fan är det som händer? Gör de så här när folk får soppatars på motorvägen? Ja, ni får se klippen, men ja, de var hur trevliga som helst i alla fall och jag tyckte det var jävligt roligt. Det är sånt som händer, det är inte så att jag skiter och tankar varje dag, så att... läxan är lärd, nu kommer inte hända igen kanske, vi får se. Ni får se klippen först nu så berättar jag sen. Dagen kom då jag drog ut på det för länge och inte tanka. Det är bara att käka upp det, jag visste att de skulle komma, jag har pratat med er om det här förut. Så nu är det bara att gå hit. Ja, de var trevliga. Ja, herregud, vad har jag ställt till med? Ja, nu åker vi. Den gick igång.
Ja, vet, jag blir så glad och sådär. Det måste hända något ibland. Ja, som ni såg så var det ju, det vart ju en jävla kö där på grund av att jag fick dieseltorsk. Och så spärrade de ju av vägen. Och jag tänkte ju så här, allt det här för att jag bara varit stående i vägrenen. Men tydligen så hade de fått ett larm typ 10 minuter innan jag fick dieseltorsk. Fick de larm om att det låg en betongsugga mitt i vägen. Hur fan det har hänt. Men någon har ringt in och sagt att det ligger en betongsugga mitt i vägen på E4 eller vad fan det är. Och de åkte ut och kollade såklart. Och de hittade ju såklart betongsuggan. Det var en sån här liten frigolitbit. Alltså folk är fan helt otroliga. Men så att de var ändå där. Så att då ställde de ut skyddet för mig och så. Ja, men det är alltså det är fan. Ibland undrar så här om visst. Du vet hur universumet bara gör saker för den. Att så här, det var väl lite kul att jag fick dieseltorsk och sådär. Och det är väl lite roligt att lägga upp. Men det vart liksom full pott för att de stod där och spärrade av vägen med världens kö bakom. Bara för att de ändå hade fått ett larm innan. Så att, otroligt bara. Skitsamma. Det var väl kul. Nu ska vi åka iväg här. Ni får helt enkelt se vad det är vi ska göra. Det är en grej vi ska göra. Sen ska vi göra massa andra grejer. Vi ska åka cross. Vi ska göra bakåtvolter. Så häng med bara för fan. Tada! Scandinavian Raceway. Nu vet ni nog vart vi är. Här har vi varit förr. Där har vi bansträckningen för den här banan. En legendarisk bana. Anderstorp som den heter. Här har det ju körts F1 en gång i tiden. Och lite coolt för jävligt länge så hade ju Niki Lauda banrekordet på den här banan. Tills det kom någon jävla holländare och slog det. Det var lite tråkigt. Det är ju ganska coolt med en sån här svensk liten bana. Att banrekordet har Niki Lauda, det är ju ballt. Det är jävligt ballt. Alltså jag vet ju att det är typ den enda, jag visste att det var den enda banan i Sverige som de har kört Formel 1 på. Men tydligen så är det den enda banan i Skandinavien som funkar till Formel 1. Det står ju det när man kör in där. Scandinavian Raceway eller vad det står. Skandinaviens enda Formel 1-bana. De kör väl inte skitmycket Formel 1 längre, men de har gjort. Man kan ju hyra in sig och få köra en sån här Williams F1-bil från typ 2008. Så får man pröva den och köra här för en ganska duktig slant. Jag har pratat lite med de som har hand om den där. Eller jag har pratat med en kille här på Anderstorp som... vi ska försöka få till det där. Jag hade jättegärna velat köra en Formel 1-bil bara för att känna känslan. Och sen vill jag att Ilona ska pröva den för att hon är lite intresserad också. Så att hon får börja i en F1-bil. Här har de grejer, vet vilka jävla bussar alltså. Herre min jävel. Och till alla er som undrar vad Fragus är som jag haft den här kepsen på mig ganska ofta. Det är ett raceteam. Nu får vi en jävla kuppbil arsle här. Ja, här kan man hålla järnet. Åh jävlar, du har det här värstingpaketet. Ja. Den här är fullsmetad va? Ja. Åh jävlar, nu missade du! Jävla flygplan. Hur fort går det där då? 2,50 kanske. Det är inte mer än då. Oh, vad gött det låter. Alltså de låter ju inte mycket men det låter ju gött. De låter ju som symaskiner. Kommer de här utav helvete? Ja, det är inget toppenväder för att åka kuppbil men ni är nöjda och glada. Robin vill inte vara med på film som vanligt så det är därför det är jävligt konstigt här när jag pratar. Det här gillar jag lite med Anderstorp. Det finns en racebana i Litauen också som är så här. Det ser ju lite ut som Tjernobyl. Ja, men det ser ut som att det har varit, här hade de kul på senast 85. Och det är lite så med den här banan. Ser lite så ut. Det är inget kul att ha kompisar som äger exakt svarta RS6er. Som att jävlas, bara få jävlas med mig typ. Nej, den här är fullsmetad. Så att det är väl inte riktigt lika då. Nej, grymt fina. Jag saknar det varje dag. Varje dag. Oj, oj, oj. Klipp på då. Mm. Men här gör ju många, även rakan eller här. Så liksom kliver de på gas för tidigt. Ja, du kan ju det här. Ja, jag passar nu Robin. Singer kör av. Det är fränt med racing alltså, herre min gud. Man ska haft en sån här bil om man varit lite flådigt. Om man fick det lite gött ställt någon gång. Ska vi se, kommer den här nu?
Det låter exakt som ett jävla åskväder som drar in över västra Svealand. Jag tror det är 400 och 500 hästar. Jaha, det är inte mer? Nej, jag tror att det är typ 800 hästar. Mm. 485 häst, vad är den? Sexa i dem? Ja. Rak sexa. Rak sexa. Sex växlar. Sex växlar, säcklåda. Rak låda, ja. Paddlar. Ja, det är padd, ingen sån. Nej, för helvete. Nej, nej, nej. Jag tycker det är ballare, men ja. Det är inte effektivt. Gillar man gammalt så. Men rally. Rally, det, de hade ju paddlar. Ju ja, jag vet. Kul. Men det var ju nyligen de hade det. Ja, men det var för dyrt. Ja. Men det måste, men det vet du, när man rattar så mycket kan det inte vara gött. Jo, de åkte ju med en fast paddel. Jag vet, ett stycke slicks. Skapet breda. Och regndäck. De kör ju tydligen bara... De har ju bara två olika sorter. Det är inte som F1 som har flera. Det är bara ett regndäck och sen en slicks. Skapet jävla riggar. Fy fan, vilken lyx. Ja, de har ju tydligen ett gymnasium här bredvid som är ett motorsportgymnasium. Vad sa du? Ja. Nu får du vara med här. Jajamän. Vad, det var bara mecka eller köra eller vad? Både fordonsprogrammet och racemekaniker. Åh, jävlar, vad coolt. Hur många elever är det liksom? 92. Så in i helvete med. Ja, så är det en jävla epa här såklart. Oh, jävlar. Ja, men satan, här har de... Det här är liksom skolans grejer. Vadå, så att de kan både bli racemekaniker eller köra själva egentligen? Ja, de får en utbildning, en licenskurs på bil när de går här i trean. Ah. Vad är det där när jag har Formel... Eller vad är det för något? Formel Ford. Formel Ford? Ja. Yep. Jävlar. De här lär väl gå nog bra. Satan. Det var ju en perfekt instegsmodell till... Och hålla på, eller? Jajamän. Fan vad roligt, jag visste inte att det fanns. Så har du en Chevron här. Chevron? Ja, det är Ingvar Mattssons bil. Ja, den här är vad griskul att köra. Ja, det här är en Radical. Ja. Så den här ska man ha haft. Och lite, och vadå, har den en go-kartbana här eller? Nej, det är någon elevtora som håller på och kör. Det där är ju en replika av Ronnie Pettersson som är typ en av få svenskar som har kört Formel 1. Det är en replik av hans jävla Formel 1-bil som han körde på 70-talet är det väl. Så det är ingen riktig bil som står där, utan de har gjort den för att den ska se ut som en F1-bil. Men lite coolt. Den där bilen har ju typ alla haft när man var liten som leksak. Det är ju, den där liveryn är ju liksom legendarisk. God morgon! En helt jävla fantastisk morgon här. Solen skiner så in i helvete och jag är på väg upp mot Dalaskogarna, Dalarna alltså. Och ni får se vad vi ska göra helt enkelt, men vi ska hitta på lite hyss. Som svensk så vet nog ni alla, man blir ju så fruktansvärt glad och peppad av solen när den väl dyker fram. Alltså det är helt sjukt. Tänk om typ folk från Gold Coast i Australien, de här som typ jämt har sol. Om de skulle få bo i Sverige typ 2-3 år. Det är inte lika rätt att hålla humör uppe i Sverige, så enkelt är det bara. Så man blir extra glad när solen är framme. Så ja, nu jävlar har vi tagit oss till Malung här. Och vi ska träna lite allihopa inför Ski and Rock som är då nästa helg tror jag. Det är peppa, så kolla vädret. Helt så, jag måste tacka min svärfar också som lånade ut en buss till mig som är hans.
Jag var och letade liksom på Circle K igår kväll typ vid 10 och alla hade slut på bilar, så att han räddade mig så jag kunde köra hoj idag. Man lär ju åka lite innan man åker och kör en show liksom. Vi ska gå och hälsa på, det är lite gamla legender där borta. Som vanligt, det är så lik veteranåkare här. Det är så kul för flera har skrivit till mig så här: fan, Jontar skaffa värsta jävla kattiga bruden, som att jag inte vet om det liksom. Det är du va? Men lika på hennes TikTok när hon kommenterar, inte du som är ihop. Får ni mycket sånt där? Ja, de är bara helt mongo egentligen i kommentarerna. Har vi min bike? Jävla veteranhoj. Fan, alla andra kör fyrtaktare tror jag. Ska jag kolla på han? Han, nej. Ska jag flytta nu? Nej, en klicker kanske. Tror gör det då, gör det då. Tror du det? Gör det för videon nu. Ja, då gör jag det för det då. Gör det nu. Vadå, har han gjort det förut? Ja, det ser han har gjort det alltså. Ja, då så. Annars var det jävligt bra. Bra! Tack! Ner med dem där. Oh, det här, ja, just det. Då måste man pröva. De har de björnhänderna liksom. Pröva utan. Det känns inte som jag nuddar så mycket. Första hoppet på nästan ett år. Hur tror du det går? Jag tror det går bra. Första hoppet på ett år nästan. Nu ska Victor pröva en heel-clicker till Superman-flip. Så han gör en heel-clicker upp och ner, sen en superflip. Han kommer sätta det direkt, tror jag. Gick det bra? Var det lugnt? Var det bra? Är det lugnt? Det där kan vara farligt när du landar. Nej, men alltså om du har greppet fortfarande, men du roterar över hojen och den landar, då bryter du anlederna. Ja, men du fastnar liksom. Jävlar. Jag tänkte att jag skulle slänga ut. Victor är ju bäst i Sverige just nu på att köra freestyle motocross. Nu, han där eller? Han har sagt det. Vad tror du? Nej, det sitter inte längre. Vad tror du då? Ja. Ja. Jävlar! Fan vad coolt, det ryker. Ja, det luktar gött. Ja. Vad blir det då? Nej, det blir en ägklipp. Ägklipp? Jajamän. Är du nervös när han håller på? Inte här. Men på andra ställen. I Skien Rock kommer det vara det då? Ja, men då... Men du tycker inte att Kudde är lugnare då? Nej. Men inte sen förra gången. Nej, jag förstår. Det var... Kom igen nu då, jävla unge jävla. Oj. Ja, den där kan du sluta träna på. Blir du lite... Blir du lite sugen när han är duktig så här? Ja. Det här gillar de. Snälla, gör något annat nu då. Ja, men gör bara en no footer liksom, fast lite högt. Gör no footer så du hamnar typ här med fötterna. Det är livsfarligt. Nu ska vi filma nerifrån här, får ni se. Nu ska jag berätta, det här, den rampen, är en vanlig superkicker. Det var en sån jag i Låna gjorde bakåtvolt på. Den kör man liksom på nära håll och den är mycket lättare att göra bakåtvolt i och sådär. Och den bredvid där är ju ännu högre. Och den gör man ju... Den här har jag och Victor Markusson som har det här stället. Den har vi gjort dubbelflippar i, dubbelbaka. Jag kan klippa in när vi gjorde det. Och vill ni hyra Fompiten, många skriver till mig. Vill ni hyra Fompiten så får ni prata med Victor Markusson. Han heter Victor Markusson på Instagram, jag kan skriva det här. Vi får se, kommer Jonte här. De står ju på typ... 10-15 meter liksom, beror på hur man vill köra. Men sen är det här är en helt vanlig radio 8 ramp som vi kör shower på. Så ställer man dem på 21 meters avstånd, hoppar typ 21 meter, 10 meter högt. Så ser det ut. Inne här har vi haft för många år sedan en ramp som ser ännu större ut, som man hoppar 35 meter på. Den är det, då får man åka trean fullt. Hellberg som ska köra nu, han bor ju också på västkusten, han är Göteborg, han är från Bollebygd. Om ni åker liksom förbi Bollebygd där, Landvetter ut mot Borås, så
så ser man en freestyle park vid motorvägen. Det är hans. Det är hans park. Då kan ni stanna där och pissa. Hur ser jävla man har det. Så bra ut förra. Riktigt bra. Här kan ni också se om ni åker till Sälen. Då åker ni ditåt. Boom! Perfekt! Det är lite kul för att många sådana här freestyle compounds ligger ju typ bredvid vägen. Om man åker från Malung, eller genom Malung mot Sälen, det är den vägen där. Så att du åker ju ditåt mot Sälen, då ser man det här på höger sida blir det ju. Och åker du från Sälen till Malung ser du det här på vänster sida. Och Johans compound, han som kör det nu, om man åker Göteborg, Landvetter, Borås, så finns det stället som heter Bollebygd. Då ligger det, åker mot Borås så ligger det på vänster sida av motorvägen. Så att du ser det ju lättare om du åker från Borås till Göteborg. Då när du kommer typ innan Bollebygd så ser man det ner till höger bredvid motorvägen. Är det massa jävla hopp och landningar. Så det finns lite ställen här att vara i. Men det här är den enda foampitten som finns typ i Sverige. Och den är ju helt överlägsen. Alltså den här är ju bättre än typ alla i Europa. Så att vill man hyra den här så skriver man inte till mig utan man skriver till Victor Markusson. Och det kostar en liten slant att köra en hel. Men du, alltså, det är en hel dag du betalar för. Så att man kommer kunna leka tills man är helt slut. Rampen är ganska höga. De är ungefär 3 meter. Så att jag når ju inte med handen upp. Så höger den, de här lamporna är högre. De här är mycket högre. De här är vrålhög. Ser du? Ska man göra en nackflip här, då tar man bort ett ben och slänger det åt sidan liksom. Perfekt! Kolla på det här, ska ni väl se hur jävla tajta mina crossbyxor sitter nu för tiden. Det är skrämmande. Titta på det här. Kolla axlet. Halv tight. Nu har rigga världens. Det här kommer att se så jävla coolt ut, så direkt efter det ska jag klippa till de här kamerorna när Victor gör en tsunami-flip. Den här och så en här uppe. Det kommer att se så jävla fett. Victor är ju bäst i Sverige nu, eller hur? Han är bäst, klart bäst. Så vi ser en tsunami-flip, så ska jag klippa direkt till de där vinklarna som han har på hojen. Det kommer att se helt sjukt ut. Oj! Det här är så fett, kolla nu, Victor Markusson, bäst i Sverige! Kolla här, Victor som gjorde tsunami-flip nyss när han hängde så där. Hur många kan han ha gjort? 3 stycken? 3, men du vet, man är mjuk så här på försäsongen. När får, oh, får man köra ett gäng som hårdare till? Den är bra smullen. Känns ingenting. Då åker vi hemåt igen. 40, strax över 40 mil. Alltså, fattar ni hur mycket bil jag åker? Det är helt sinnessjukt. Jag fick reda på att de skulle köra idag. Jag visste det typ, men sen hade jag blandat upp dagarna så ringde de mig kvällen innan bara, du kommer imorgon? Eller jag bara, ja jävlar, ja jag får åka över natten. Det var därför jag åkte 4 i morse, upp hela vägen typ. Jag åkte ju med ganska kringelkrokar för att hämta hojen, hämta kläder, skydd och allting på olika ställen. Så det var typ 80 mil. Jag körde lite och sen hem nu strax över 40 mil. Nej men grymt kul att köra lite med hela gänget där igen. Alltså alla de här har jag kört med liksom i 10 års tid. Så det är kul att liksom sammanstråla ibland och köra lite hoj. Nu laddar vi väl upp för Ski and Rock som är nästa helg, vilket blir det roligaste jävla grejen som händer. Alltså det är den roligaste showen man kan köra på cross eller skoter och man ser alltid fram emot den varje år. Så att vi ska dit i helgen då och det blir ett jävla drag. Bolaget spelar på fredagen. Alltså det kommer vara så maxat. Och så är det liksom på toppen av Sälenfjället. Eller inte på toppen, men ja, ni fattar vad jag menar. Det är vid Högis liksom, det är toppen där det är hus. Och det ska vara sånt sinnessjukt väder, vilket inte är en garanti när vi snackar om fjällen. Men det ska tydligen vara sjukt bra väder. Bolaget spelar, det är fest, vi ska köra show. Det kommer bli så jävla kul. Jag hoppas vi ses där. Det
Jag vet inte om det här kommer ut innan eller efter. Förmodligen innan. Nu ska vi elda hem strax över 40 mil. Så jag får se. Jag hade velat gjort lite mer i den här vloggen innan den är slut. Så vi siktar på det. Fan, kolla vilken jävla kärra här då. Så jävla typiskt när man är i Värmland. Kolla på det här. Det luktar så jävla fint bakom såna här bilar. Såklart man ser en sån här när man är i Värmland. Vad står det bak där? Färbojäntan står det stort då. Alltså det sjukaste är att en sån här biljävel kan typ kosta så här 200 000. För att det är så här, de vill att de ska se ut så där och arslet liksom drar i marken. Och så har de liksom svindyr luftfjädring på grejer. Jag lovar, många sådana här kan kosta typ 200 000 så här gamla Impala som ser helt slut ut för en person som inte förstår sig på det där. Men en sjuk pilsnerhäck, jag kan se liksom tjusningen i det och varför den kostar pengar. Ja, vi filmar en lite till. Det luktar så jävla gott! Jag gillar Värmland alltså, värmlänningar och deras traditioner, men deras bara hur de är liksom. De älskar sina ragga bilar, inte alla, absolut inte alla, men många gör det. Och det är fint, jag gillar det. Om du inte har varit på en cruising och åkt liksom pilsnerhäck, gör det innan du dör. Jag förstår, Ilona är likadan, hon fattar ju verkligen inte hur det kan vara kul, men pröva. Det finns tjusning med det, jag lovar er. Hej hörni, nu har det gått några dagar som vi såg sist alltså. Vilket jävla väder det är alltså, jag älskar skiten. Jag har varit nere på västkusten en sväng igen och nu är jag tillbaka uppe här. Ditåt till Avesta, ditåt i Sala, ditåt till Tärnsjö typ. Där är jag ungefär, jag tror jag heter Enåker här. Vivastbo står där på en skylt, vi är mitt ute på vischan. Men kolla på det här vädret alltså. Kolla på det här, vilken idyll. Vi är på väg upp till Sälen och det är Ski and Rock och det drar igång imorgon och jag är så jävla peppad. Ni kommer få en helt egen video till Ski and Rock, för annars blir den här videon 3 timmar lång. Så att det kommer bli så kul, det är roligaste helgen på hela året. Vi är på väg upp dit nu. Kolla här hur fullpackad bilen är. Här har vi ett plastkit till krossen. Så har vi en hel jävla krosstrunk där med grejer. Kamerutrustning, kläder, krossgrejer. Här har vi mer kläder till att gå runt i snön. Ett dekalkit till krossen. Vänta, jag ska visa det till er. Jag har ett dekalkit helt utan liksom loggor och grejer. Det är helt i forged carbon bara. Alltså det är inte forged carbon, det ser ut som det, ni förstår. Jag ska se om jag kan få upp det, vänta här. Så att det blir liksom helt svart hoj och så är helt svarta kläder också. Titta på det här. I ljuset. Satan alltså. Fy fan vad snyggt. Stort tack till Martin på Motorwrap som så fort jag har några idéer med så här klistermärken eller dekaler så fixar han det direkt. Så att han löste det på någon dag bara. Så att nu ska vi upp, tvätta krossen och sätta på de där dekalerna då. Jag tror det kommer se helt sjukt ut. Hela hojen blir bara svart med forged carbon. Idyll. Tänk om någon kommer nu bara, någon jävla idiot som står mitt ute på vischan och har lagt ut en jävla dekalkit på vägen och står här och filmar. Ja, det är jag det. Nej, men nu ska vi dra då. Så syns vi uppe i Sälen. Så ska vi sätta på den där skiten. Får ni se hur det blir. Tjena. Stänger du av bilen så länge? Absolut. Vi har ju lite trafikvecka. Okej. Okay. Det där nykterhet och hastighet och körkort. Jag förstår. Det vill du ha kanske. Vi börjar med ett körkort. Ett körkort, det kan vara bra om man inte har det redan när jag kanske kört. Ja, precis. Tjena. Hej. Hej, vet du vad det är fastighet här? 80. 80, stämmer. Vet du vad du körde? Strax över 100 kanske. Så här är det. Du är uppmätt till 113 km i timmen. Okej. Okay. Yes. Vet du hur det funkar med körkort som handtagande? Nej. Det är så här, om man kör över 31 för fort på en sån här sträcka, då blir körkort omhändertaget. Så det kommer ju hända nu då. Okej. Okay. Behöver jag säga så mycket? Det var inte så mycket att diskutera med den där polisen, det var liksom... Han hade bestämt sig. Och det är inte första gången polisen i Borlänge vill komma åt mig, om jag säger så. Det finns några filmer på min kanal för typ ett år sedan när de bara stannar mig med M2 bara liksom, och bara typ frågar mig varför jag kisar med ögonen liksom. Men de har inte kommit åt mig än.
Men precis som att dagen var kommen med att jag fick dieseltorsk, så är även dagen kommen då jag förlorade mitt körkort. Det är ju drygt, men jag trodde att det skulle vara bra mycket jobbigare. Det är synd, för jag hade världens jävla grej planerad nästa helg. Då jag behöver körkort för det, men vi löser det ändå, det kommer bli asfett ändå. Fan ska jag säga, så Borlänge polisen gillar mig inte. Och så här, jag åkte för fort. Simple as that, så enkelt är det. Jag kan inte säga så mycket, men jag kan tycka att det var lite så här. Det var lite billigt liksom. Jag utanför Borlänge, i skog på båda sidorna. Och inte en biljävel så långt ögat når. Klockan var 9, det var mörkt. Och jag åker 113 på en 80-väg. 33 för fort, 31 kilometer, då ska de ju ta körkortet då, som de säger. Och jag åkte 33 för fort. Nej men alltså, då ska väl körkortet ryka, det är väl så enkelt är det väl. Och jag gnäller inte, men man har ju hört så många som liksom så här klarar sig undan för att polisen liksom schysst bara så här, för att det är just på gränsen. Jag köper liksom om jag hade åkt 140 på en 80-väg liksom som en jävla galning, bara helt hänsynslöst. Men sånt gör inte jag, jag kör sällan så hänsynslöst, utan jag brukar ligga precis där på gränsen. Och nu var jag bara, ja men för fan, jag hade åkt från Körn. Och så hade jag liksom 19 mil kvar till Sälen då. Man var ju lite sugen på att ta sig hit liksom. Det är som det är alltså. Så här är det också. Jag åker för fort, inte sinnessjukt för fort, men lite för fort, som säkert de flesta gör. Men jag åker fruktansvärt mycket bil. Mer bil än vad 99% av befolkningen gör, jag nästan vill att säga. Alltså du vet, den där Mercan köpte jag i Flångny oktober kanske. Och den har gått 6,500 mil. Så att, och då är det ju så här, åker man lite bil och åker för fort, så är ju chansen mindre än om man åker så mycket som jag gör. Då kommer man ju åka dit någon gång. Och förmodligen även förlora körkortet, eftersom att det krävs ju inte så jävla mycket. Alltså så här, jag kommer inte sitta och åka 30 för fort inne centralt i en större stad eller i en by. Men en helt tom väg med skog på båda sidorna utanför Borlänge klockan 9, liksom en tvärdött klockan 9 en onsdag kväll, så är det inte konstigt att åka 113 på en 80-väg. Jag gnäller absolut inte, men det stör mig lite grann faktiskt, det gör det. Jag tror jag klarar mig undan med kanske en månad utan. Men får jag längre, ja då behöver jag inte fundera på några jävla bilar i alla fall. Fast det vore lite kaxigt att köpa en sportbil, en sjuk sportbil, och inte ha körkort. Så vi lånar för köra hela tiden. Är det bra? Ja! Ja, nice. Eller, om jag får kort, liksom, kort tid att ta körkortet, då kan jag fira med, när jag får tillbaka det, att köpa en fet bil. Grejen är att jag väntar efter rätt bil, och dyker den upp så köper jag den, om det är så är imorgon, liksom. Jag har inte tänkt att vara utan körkort resten av mitt liv. Oj, vad många hatar kommer bli glada nu. Grattis, det går lite dåligt för Marcus. Jag kommer igen. Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Jag tycker inte polisen var så trevlig. Tack för att ni har tittat och tack för att ni alltid är med mig. Tänk, utan er, då hade jag varit liksom nere i skiten här. Då hade jag inte mått bra. Men jag har ju er och vi kommer fortsätta hitta på jävligt roliga grejer varje jävla vecka. Och nästa veckas video är inte ens nästa vecka. Utan nästa video kommer om några dagar bara. För det är härifrån Sälen Ski & Rock som är årets jävla roligaste helg. Alla är här, Mattias, Jonte, Film-Olle som alltid filmar förut är med hela helgen. Alla jävla dårar man känner är här på plats. Bolaget spelar, och nu är det bara en dag kvar, på fredag. Första gången de spelar sin nya låt ikväll igen, som slog svenskt rekord på flest antal streams på 24 timmar. Svenskt rekord. Fattar ni eller? Så jävla sjukt alltså. Det är helt sjukt. Den här helgen är så jävla upplagd för att bli succé. Så att den här jävla det var inte bara en fortkörning. Att mitt körkort är borta, det skiter jag fullständigt i. För nu ska vara jävligt kul den här helgen. Och det ska bli en fet jävla video som ni får se inom några dagar. Sen nästa helg så har jag förmodligen, det ser så ut, jag och Anton som äger SVJ'n, 812 och alla de här feta bilarna, vi har en liten grej på G. Som jag tror ni kommer gilla det. SVJ, 812, bana. Vi får se vad det blir. Jag har så mycket på G. Men jag ska inte rabbla upp allt kul som ska hända. För att det är lätt hänt att jag gör det. Och sen så blir det inte av. Och så är det att liksom folk börjar skriva till mig. Och tror att jag bara snackar. Så att bara så att ni vet. Det ska hända så jävla mycket fett. Svinkul. Och det ska bli så jävla kul att dela det med er. Så att äntligen vår. Tack för att ni har tittat.
Gilla, kommentera och prenumerera så blir jag jätteglad. Nu behöver jag det. Snälla. Men puss på er och skit ner er. Hej.